God morgon, kompisar. Idag så är det den 11 maj. Klockan är 08:24. Alltså jag har dessa armbanden som jag brukar ha på mig. Och de är så jävla svåra att få på sig själv. Det tar typ 20 minuter att stänga dem. Det är ett helvete. Alltså jag har så här från ingenstans fått typ skitmycket finnar i pannan. Det ser ut som jag är typ 12 år och precis kommit in i puberteten igen. Men idag så har vi nationella, eller inte jag, för jag har redan gjort något. Jag gjorde mig 2 veckan. Det är så jävla drygt att sitta och lyssna på allas tal i klassen. Man bara... Sen så har jag redovisning om mitt gymnasiearbete. Som jag typ inte har förberett. Så nu så har jag skrivit ut det jag ska säga på min redovisning. Har jag på. Så. Så att jag kan ha det framme så att jag vet vad jag ska säga. Och nu ska jag gå ner och äta. We may be forced to cause a scene, make some trouble, baby. Här är även min frukost. Det ser inte så fräscht ut, men det är typ mjukost. Med tomater, så typ så ört salt och sen är då ett glas juice. Alltså detta är typ den bästa frukosten. Jag tänkte att vi kunde köra en liten outfit of the day. Jag ska bara ta på mina skor. Var är de? Mamma tvättade skorna. Så satt hon i nya skosnören och de är 5 meter långa. Så jag får jävligt ut. Jag ska stoppa ner dem. Byxor. Vanliga blå jeans från Ginas Rekord de köpte på. Denna blusen kommer från Gekås. Sen så skorna då, de är från skopunkten tror jag. Eller din sko eller något sånt här. Klocka från Daniel Wellington. Där armbandet är från Edblad. Det här armbandet är så silverarmband. Jag tror det är köpt på Glitter. Örhänge från typ H&M tror jag. Eftersom det är askallt så hade jag egentligen velat ha min vinterjacka. Men det är för fan maj. Så det får bli denna. Alltså det är så svinigt kallt. Det är 7 grader. 7! Och sen så har jag min väska. Som är från Gekås också. Och jag ska packa ner mina... Min dator och sånt här. Sen ska jag gå till skolan. Självklart så regnar det asmycket också. Jag är alltid så snygg när jag går till skolan. Hej Sigge! Hej kompis, hej, han kommer gå rätt förbi mig. Ja. Nej, han stannar faktiskt till. Ska det gå ut? Hej då! Ja, han kommer snart. För han brukar vara hemma ganska tidigt. Ja, ja, vi. Ses vi när han kommer hem. Mm. Hej då! Hej då! Hej, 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 hej. Nu är jag hemma från skolan. Redovisningen gick bra, tror jag. Och nu ska jag äta. Så jag har juicen från i morse, för jag orkar aldrig dricka upp den. Avokado, sån här inlagd, vad heter det, morot. Och riskakor. Kolla så fin avokado. Jag tog sönder den här lite, men den är typ perfekt mogen. Thank you.
Nu ska jag ta mig ner i källaren. Åh, där står Sigbart. Alltså jag är jätteledsen ut. Ska ta mig ner i källaren för att jag ska hänga upp tvätt och typ lägga in ny tvätt om det är med och lägga i. Kolla så hur fint med rör vi har här. Det var kul. De älskar att vara i källaren, katterna. Typ en hel maskin full med vita strumpor. Det var ju kul. Så. Nu är jag färdig med allt fett. Ska vi bara ha den här lille man. Som springer. Vi ska gå ut nu. Du. Vi ska gå ut nu. Så han är rädd för mig också. Olle, du känner mig. Tydligen inte. Idiot. Ska vi se om vi kan mötas här borta då. Där är han. Han vill ut. Han vill ut. Han är liten och vill ut. Ja. Spring. Nu ska jag skriva en inköpslista. Ska vi skriva här uppe. Inköpslista. Da. Ser ni hur fult jag skriver också? Han har bara skriker hela jävla tiden. Vet inte vad han vill. Han vill aldrig något. Nej, käften. Det är jättejobbigt, Rigge. Så jag måste kolla. Nej men, sluta. Ja. Ja. Ni kan få se vårt kylskåp. För det är sorgligt. Alltså, vodka. Till dig. Det är bra grejer. Eller hur, Rigge? Ja, yeah, du håller med om det. Så, nu så har jag skrivit inköpslista på det jag ska ha. Nu har moren kommit hem. Har du en kommentar? Till vad? Nej, men inte till vad, allt. Nej, det har jag inte. En ny jacka på sig. Aj! Ja. Jag ska exaltera så jag slår huvudet i huvudet i dörren. Ja. Eller i trappan. Hej då, vi ses. Ska vi alltid innyttla? Kör på. Ja, men det har jag faktiskt denna gången. Brukar jag inte ha. Hej då. Vi ses sen. Nu är det ju så här att vår radio är fortfarande sönder. Här i bilen. Så det får man lösa själv genom att lyssna på musik. På mobilen, vad är det här jag lyssnar på? Jag hörde ju på annat innan. Så. Nu kommer en väldigt arg update här. Jag har sett fram emot majonnäs skitlänge. Och de har den här asgoa majonnäsen här på Citygross. Hade de den idag? Nej. Alltså jag var här. I helgen. Då var den här, så är den inte här idag. Alltså fatta vad arg jag blir. Så nu får jag typ köra till Maxi också. Och se om de har den där. För alltså jag måste ha min majonnäs. Så nu är jag hemma i skitsur för jag inte har fått min majonnäs. Men jag ska ta in grejerna nu. Här kommer jag med kassorna. Jag har väg och mycket. Hamburgarbröd. För jag vill ha burgare. Där. Yoghurt. Sån här. Kanske istället för gräddfil. Äcklig kvarg. Jag typ hatar såna här. Men ibland så orkar jag inte göra frukost. Så får jag äta någonting äckligt. Pastasås med basilika. Jag köpte en annan också. Classic. Tofu. Sa jag inte det tidigare. Det var yoghurt. Men
Ja, det är tofu. Citroner. Potatis. Tomater. Två gurkor för det var x med 2 för 10 liksom. Olivolja för den är slut. Här är bra frysvaror så att det ska... Nej. Bananasås. För varför inte det är skitgott. Dill. Dens bojare. Det ska ner i källaren. Jag köpte schnitzel. Så jag ska äta den idag. Plus pommes. För extra pit på pommes. Jag ska ha pommes till det och så bananasås. På Maxi, för jag var sur om att hitta majonnäs, så köpte jag som bärs. För det är gott. Oatlys chokladhavardryck för att den är jättegod. Sallad. Färs. En brunutan sol och en vattenmelon. Alltså där stod 3-4 portioner på den här bananasåsen. Alltså detta är typ en portion. Så här är min middag. Schnitzel, bea, pommes som inte är färdiga helt. Men alltså jag är skithungrig, det får gå ändå. Nu har jag placerat mig här i soffan. Jag tänker redigera den här vloggen. Så nu så är klockan snart 9. Och ja, jag kommer inte göra så jättemycket mer idag. Jag ska bara göra färdig vloggen. Exportera den, fixa med bilder och sånt och sen lägga upp den. Så förhoppningsvis kommer den upp idag när ni ser den. Nu. Om allt går som det ska. Ja, jag hoppas att ni har tyckt om videon. Jag tror jag kanske vloggar imorgon också. Så se fram emot det. Hej då!